Cirkens aria ska vi prata om idag. Den här gången menade jag. Ja, idag också när du tittar. Jag skulle repetera lite cirkel, så om jag kan ta lite här. Här är en figur från, jag använder GeoGebra. Det är ett program som det är jättesmidigt att titta. Den som, när man ritar på GeoGebra så får man en punkt sådär. Det innebär att en cirkel har ingen kant. Inte likadana som parallelogram och trianglar och sådana. Det finns ingenting. Inga hörn om man säger så. Men det finns speciellt där det finns en mittpunkt. Och den där mittpunkten är jätteviktig. Därför att om jag tar en punkt på sidan av cirkeln. Så drar jag ett streck mellan dessa två punkter. Och tar jag en till den där punkten. Och drar jag ett streck mellan dessa punkter. De här linjerna, de är lika långa. Så det spelar ingen roll om jag tar en till från den där. Så drar jag ett streck mellan dessa från mittpunkten. De är lika långa. Och de heter radien. Men ibland. Om en punkt från sida. Kan man inte. Som går igenom mittpunkten tvärs över till nästa sida av cirkeln. Den heter diameter och det är två gånger så lång som en radie. Så ser ni här en radie. Men när jag har en radie till där så hälften av diameter är en radie. Eller två stycken radier är en diameter. Det är viktigt att kunna detta. Ska vi gå tillbaka den här nu då? Varför vi måste kunna förstå att det finns en radie? Därför att i arean, cirkelns area är större radien pi. Multiplicerar med radien gånger radien. Det är den som är formellt för att räkna arean, den här gula området nu då. Vad är pi då? Den pi är en rationellt nummer. Ni förstår inte det just nu. Men det är ett tal som kommer aldrig att sluta decimaler. Så det är jättemånga decimaler. Miljon, triljon eller vad det än var. Jättemånga decimaler. Det är oändligt decimaler i den. Men oftast använder vi 3,14. Lite högre till. Och när ni kommer till gymnasiet så använder vi lite mer exakt. Men i åttan så det räcker att ni använder 3,14. Använder ni huvudräkning så det räcker också att använda ungefär 3. Kan ni använda så det blir lättare. Det är fortfarande enheten, arienheten är. Det är fortfarande exakt lika som alla andra. Så pratar man om kvadrat, kvadrat. Centimeter, kvadrat, decimeter och sådana. Men det viktigaste är att när ni använder inte miniräknare så kan ni använda 3. Men om ni har räknare så ni kan använda 3,14. Eller det finns också som en knapp som ni kan trycka. Så ni behöver inte skriva 3,14. Och be din lärare visa till dig på din telefon eller om du har en miniräknare som är lite mer avancerad än bordsräknare så kan han visa det. Men det är viktigt. 3,14 eller pi multiplicera med radien gånger radien. Det betyder den där radien upphöjt till 2 betyder radien gånger radien.